Kommer jag att hända? Villar jag friska? Villar jag friska? Hela hjärtat är fest. Du, alltså det låter som jag kommer att rätta. I bella korsan kommer jag att hända. Sådana bänt! Åh, nej! Åh, kibbel och idé. Och så blev jag sein Frontate. Rejo sole. Och så blev jag sein Frontate. Sein Frontate. Vi gratulerar Bert-Åke Varg. Och han fyller upp, och han fyller upp. Och vi gratulerar Bert-Åke Varg.